Nu har du stått och kört den här mixen ett tag. Mat-tv blev det. Ja, det blev mat-tv verkligen. Det är märkligt att man inte kan göra mixer som inte låter något, att man kan flyga till månen. Ja. Det har jag tänkt på. Ja. Kvistmotor får man ju ha i dem. Du, hur går det med den här? Det kommer bli superbra. Det här är ju pumpan. Mm. Rostad i ugn, så det blir rätt mycket karaktär. Vitlöken, chilin är rostad. Rostar man vitlök så blir det mild smak. Väldigt behagligt. Nu ska man dra i olja i det här och syra i form av lime. Nu, hur länge bakar du den i ugnen? Ska den bli helt mjuk? Liksom? Ja, men precis. Ja. Jag skar den kanske i 3x3 cm bitar. Så, ja. Och så samma fart som på... Och du, behöver inte låta den svalna eller något innan du... Nej, det är bara att köra rätt ner. Det är bara att köra på. Ja. Mm. Så jag kommer mixa klart det här sen när du och jag inte snackar. Mm. Då hör vi ingenting. Nej. Men du bara höfta lite här nu. Du tog en lime bara som du... Ja, sötpotatis är ju jäkligt sött. Mm. Så man kan dra på rätt mycket syra. Dels för om det är för sött så smakar det som en dessert. Mm. Det vill vi inte riktigt. Mm. Det här ska ju sjunga till en god drink, kallbärs, framförallt fredag. Mm. Den känslan. Sen ska vi ska ha en sallad på grönkål. Mm. Du vet att det är lite hälsotänk i det här programmet. Ja, det är det. Vi hade grönkål igår också. Jag vet. Det är jättebra. Jag älskar det där grönkål. Är leftover säkert som jag fick ta över. Men en grönkålsallad som vi bara dressar upp med citron och... min favorit, granatäpple. Stänk inte med den där nu. Jag vet, om man stänker det här på kläderna, det går garanterat inte bort. Det sitter så jäkla hårt. Först brukar jag liksom lägga lite tyngd på den och dela den. Sen brukar jag vända på den. Och så tar man en sked eller någon träsel så bankar man så här. Oj, men det, om så du kommer gör... kärnorna ut mellan de här lamellerna. Det är jäkligt smidigt. Du gör så, ja. Men du håller den en bit ovanför. Vad snabb inte... du var. Ja, men du sa ju att jag vill inte få på min fina tröja. Nej. Men du kan inte lägga den mot skärbrädan och banka. Du måste hålla den en bit över. Ja, men jag tycker att det här går bra. Jag har ju förkläde också. Ja, just det. Du, ja. Det här ska man inte låta barn göra, tror jag. Det här får man nog fixa själv hemma. Annars det kommer bli nu riktigt... stänkte det faktiskt på min fot. Det var tur att det inte kom på min sko. Mm, jag står faktiskt en bit bort här. Det är ju väldigt långt bort. Den ser dyr ut skon också. Men ser du, visst är det smidigt? Så här gör man i alla fall. Det är så här man gör. Det är det vi ska få fram. Inte att det är stänkt, utan hur lätt det är att få ut de här. Vänd på den, knacka, så kommer de ut av sig själv. Mm, mm. Ja, och det här kommer bli en fräsch och frisk sallad, hoppas jag.